stiger fram. Då vill jag att Hidan går fram ett steg. Latvi, ett steg fram. Weeping Angel, två steg fram. Ekkius, ett steg till höger. Dio, två steg fram. Scout, två steg fram. Dio, vill du vara så vänlig att ta ett steg framåt till vänster och anfalla Scout? I'll poop you, Scout! Hold on! Ekkios, kan du ta ut? Dio. Get ready for the next battle. Snälla, jättebra. Tack så mycket. Lis Ventura, varsågod och ta två steg framåt. Ekkios, ett steg till vänster bakåt. Torskin och Sumuk, ett steg framåt. Tar vi Malik, två steg fram och ett i höger. Det är också hästen. Jag går in och Ventura, vill du ha äran? Ja! Varsågod, ett steg fram till höger. Håll honom en handduk, jag kan låna. Alltså... Get ready for the next battle! Thank you.
pratar. Vi tar. Riku! Kan du ställa typ Ace? Spelar ingen roll om du är droppig eller inte. Du är ändå bara jävligt dålig.
Ezio, du kan få ta ett steg framåt och två åt vänster. Russia! Ett steg fram. I know jag känner mig så mycket sämre, så Shanks, två steg åt höger och Cypher ställer sig på vänster sida av Shanks. Hej, pappa. Vi tar Fate, ett steg åt höger. Evil Link, ett steg framåt åt vänster. Det stackars lapp är helt ensam där borta. Forever though. Toski, ett steg fram. Var vinden susar. Ser han med andra? Jag vill gärna min nekat. Du ser den Weeping Angel. Kan du göra henne glad? Yes! Get ready for the next. Go for it! Ezio, du får ta två steg framåt och ett åt höger. Get ready for the next framåt.
steg åt vänster. Vad ska jag göra? Jag vet inte vet. Pete, gå ett steg bakåt! Du står jättebra där, ska jag säga. Det är steg framåt. Gamsteg, två steg fram. Itoski, ett steg fram åt vänster. Get ready for the next battle. Jag vill inte gå till.
Jag ska flytta med mina ash. Du får ju vara vart du flyttar ash. Ett steg vänster. Joker, du ska gå ett steg bakåt förresten. Tack så mycket. Kaktusur, din tur. Två steg vänster. Höger, ursäkta. Är det vänster för mig? Rukias, två steg fram. Malik, ett steg vänster, två bak. Luffy, kämpa som en pirat. Get ready for the next battle. Oh, man. Det här ska skada den i dag. Kom igen, pizza! Skulle publiken kunna flytta sig lite mot ner mot den väggen där så att folk utanför kan få komma in och sätta sig? Tack för ifrån det. Nu fortsätter vi. Joker, ett steg framåt, tack. You can do it, Timmy. Fejt. Har du några superkrafter mot den där assassins? Till vänster om dig. Yes! Get ready for the next battle! Kom igen, Faith! Var är man nästa jag? Det är så jävla Quack! Jokern, ett steg fram. Kom igen! Shanks, vill du gå ett steg framåt till höger? Catcher, ett steg till vänster. Och ett steg, och så snett till vänster. Nya. Kom in,
det vill du inte. Det finns plats. Come in. Come in. Kom igen, vi får bli på. Vi står här tillsammans. Thanks. Ett steg framåt. Ash. Vill du ta bort det här flinet på hans ansikte som står framför dig? Get ready for the next battle! Jag trodde inte att min råliga fick bära vapen när jag håller på. Diskret. Torski, ett steg framåt. Bait, vill du ta bort den här innaski? Torski! Get ready for the next battle! Bait, go for it! Sniper! Där! Där, hur står det? Sniper, 4 steg framåt. Fuck. Ja. Rätt! 2 steg vänster och 1 fram. Är jag i schack fortfarande? Nej, jag vet inte vad jag är i schack. Jag vet inte vad jag är i häst. Okej då. Fej, du får gå 2 steg. Rulla på. Nej, det är fortfarande i schack. Nej, du är inte i schack. Du ska stå där. Du ska stå där. Mitt fel. Sniper, vill du gå 3 steg åt vänster och ta ut en viss dödsgubbe? Get ready for the next battle! Nej! Hon växer upp lite när hon är född. Sport! Spy over here! Go, mate! Men det hon inte svärdet. Inte att väl bort det. Bridget, 2 steg fram. Ja! Tack så mycket.
steg framåt. Rex, nu får du stega dig två steg fram och ett åt vänster. Nej, mot kaxet. Jag tänkte att hon var blöt. En, två och sen ett åt vänster. Scorpio, varsågod. Scorpio, tre steg snett bakåt åt höger. Varsågod. Get ready for the next battle! Och placera Ash i schackmatt.